Samtycke för barn. Det här är du. Okej, det kanske inte exakt ser ut som du. Men vi låtsas att det är du. Det här är din kropp. Och du får bestämma vad du gör med din kropp. Ingen annan har rätt att bestämma över din kropp. Inte dina vänner, inte främlingar och inte ens vuxna som du känner. Ingen har rätt att bestämma över din kropp. Bara du. Det kallas förresten kroppslig autonomi. Och det är det samtycke handlar om. Alla är olika. Vissa älskar att kramas. Och vissa hatar kramar. Och varje person får bestämma själv vad de känner sig bekväma med. Får en kramälskande person börja krama någon helt random? Nej. De behöver samtycke. Hur vet folk att de har samtycke? De frågar. Vill du ha en kram? Ja, det vill jag. Får jag hålla dig i handen? Helst inte. Okej. Okay. Om en person inte svarar ja. Får jag krama dig? Då har de inte gett sitt samtycke. Det är faktiskt väldigt enkelt. Be om samtycke. Lyssna på svaret. Förresten, om en person mutar eller hotar någon om att säga ja, då är det inte samtycke. Ibland försöker vuxna säga åt barn vad de ska göra med sina kroppar. Gå och pussa fast är Ulla, hej då. Men barnet får ändå bestämma. Nej tack, jag tycker det är obekvämt. Jag vinkar istället. Vissa saker kan barn inte ge sitt samtycke till. Barn får inte skriva på juridiska kontrakt. De får inte rösta. Och de kan inte ge samtycke till sexuella grejer. Eftersom att de är barn. Så, om en vuxen gör något som ett barn inte kan ge samtycke till. Så är det fel av den vuxna. Den vuxna ger fel. Och det är inte barnets fel. Och det är då det är viktigt att berätta för en vuxen du litar på. Som en lärare exempelvis. Varför då? Därför att det är din kropp och ingen annan. Har rätt att bestämma vad du ska göra med den. Alla mår bra av samtycke.